Då ska vi se. Då ska vi titta på hur stor är befolkningen om ökningen ska beskrivas av en exponentiell funktion. Så då måste vi hitta något startläge. Så jag säger så här att vi antar att år 1900 är vårat startår. Det vill säga x lika med 0 där. Så vi räknar år från år 1900. Och varför gör vi det? Jo, då om vi har en exponentialfunktion, då ser ju den ut så här. Y är lika med c gånger a upphöjt till x, där c är startvärdet och det här a är en förändringsfaktor. Och här har vi då en ökning av befolkningen, så det här a ska vara ett tal som är större än 1. Men om vi antar att år 1900 är vårt startvärde, då kan vi få fram det här. För år 1900 gäller då att befolkningen är 1700 och det är lika med det här startvärdet multiplicerat med a upphöjt till 0. Så c är lika med 1700. Sådär. Och sen då för att kunna räkna ut hur stor befolkningen är år 2100 så måste vi veta hur stor förändringsfaktor vi har. Och då så tittar vi på år 2000. Så för år 2000 gäller att 6100 befolkningen år 2000 är lika med startvärdet som är 1700 multiplicerat med förändringsfaktorn eller upphöjt till antalet år efter år 1900 och det är ju 100 år då. Sådär. Och då kan vi ta och räkna ut vad a är genom att dividera först med 1700. Så får jag 6100 genom 1700 och det är lika med a upphöjt till 100. Och den här förändringsfaktorn, det här a, det kan vi få fram genom att upphöja båda sidor till en hundradel. Så får jag 6100 genom 1700, 1 genom 100. Så då får vi ta fram räknedosan igen. Och så får vi slå 6100 delat med 1700. Sådär. Upphöjt till 1 genom 100. Sådär. Och då får jag det här till ungefär 1,01285,85. Så vi kan ta 0,1286. Sådär. Så vår funktion ser då ut som y är lika med 1700 multiplicerat med den här förändringsfaktorn 1,01286 upphöjt till x där x är antal år efter år 1900. Sådär, så ska vi titta på befolkningen år 2100 så är ju då x 200. Så för år 2100 är x lika med 200. Så då får vi att y är lika med 1700 gånger det här 1,01286 upphöjt till 200. 1700 gånger 1,01286 upphöjt till 200. Och då blir det så där många. Så y är ungefär lika med 2. Vi ska titta på värdesiffror. Vi har två värdesiffror här. Så då ska vi ha två värdesiffror här. Så blir det 2, 2, 0, 0, 0. Alltså 22 000 miljoner människor, alltså 22 miljarder människor. Så svar. År
2100 är antalet, eller vi skriver befolkningen istället för antalet, är befolkningen. Två, två, noll, noll, noll miljoner. Om ökning är exponentiell. Och det här är detsamma som 22 miljarder. Så, men jag skriver 22 000 miljoner eftersom i den här tabellen så är det miljoner. Så.